Det är ett mirakel att eh, Evelyn sitter här med oss idag. Ja. Alltså det är så jävla sjukt. Ja men lite så är det ju mm. faktiskt. Att eh, Du var ju med om en nära döden upplevelse, alltså väldigt nära döden upplevelse ja. i torsdags förra veckan. Ja, exakt. ja nej, Jag började till och med gråta när jag hörde det här för jag blev såhär, <laughs> gud vad jag bara tar för givet att jag har dig här. Liksom. Oh, du var så söt och jag blev så rörd själv så jag började typ ja. också gråta för din reaktion. Ja. Jättefint. Mm. Ja. <laughs> nu måste du berätta Nej, bara, då vad var som hände. Jag är så, så att jag har dig också. Att, det, ja, jag vet inte, ja. att, du, att du bryr dig så mycket. Jag älskar dig. Jag älskar dig med. Mm. Ja, jag lär ju berätta då ja. vad som hände. Alltså, jag skulle då åka från Stockholm till Örebro. Mm. Allting börjar med att det är hur mycket kör som helst. Och Jag tänkte mm. att jag skulle åka i god tid för att hinna. Liksom. Efter många om så släpper köerna och man börjar köra på. Liksom. Men vi, behöver alltså, vi hinner inte köra länge alls innan det händer, liksom. Mm. För då så ligger jag i omkörningsfilen till vänster. Då, och Jag har en bil framför mig som jag håller ändå avstånd till. Och Sen så har jag en bil bakom mig som inte alls typ, håller avstånd mm. eh, till mig. Och Från ingenstans. Och notera, Det här var på en 110-väg som snart skulle gå över till en 120-väg. Så att, Det är ju ganska hög hastighet. Mm. Eh, smäller det så går det inte så bra alltid. Kanske. Nej. Det som händer är att bilen framför mig... av någon konstig anledning... Jag har än idag ingen aning om varför. och jag jag önskar verkligen att jag visste- men han tvärnitar mm. på en 110-väg alltså, och vi ligger också i omkörningsfilen. Sen jag tror inte... Jag tror verkligen att vi höll hastigheten och att andra kanske var lite så här, sega igång mm. efter all liksom, stockning och sådär. Jag tror att det är så att han tvärnitar så hårt att varningsblinkerserna går på av sig självt. För jag vet att eh, det, det fungerar jag. så ah. i vissa bilar liksom. Så att jag ser ju alltså bara att ja, det här kommer ju sluta åt helvete. För jag bromsar ju då, alltså tvärnitar jag också, jag bromsar så hårt jag bara kan så fort jag bara kan för att inte köra in i honom. Mm. Men hinner typ se att jag jag kommer inte få stopp på min bil, jag kommer att köra mm. in i bilen framför mig och jag ser också, hinner typ, alltså på något konstigt vänster, det här går ju så snabbt mm. och i så hög hastighet så att det, allting det här är bara helt sjukt. Mm. Men jag inser ju på något sätt att jag kommer att köra in i den här bilen och jag inser att bilen bakom mig kommer att köra in i mig, jag kommer att bli mosad emellan de här två bilarna. Mm. Så jag kollar typ snabbt till höger i höger backspegel, mm. svänger in i höger körfält och det kommer ju bilar där mm. också. På något jävla vänster så lyckas jag alltså på med så litet avstånd komma ut i det här körfältet och inte klämmas mellan de här två bilarna. Mm. Och bilarna i det högra körfältet lyckas hinna liksom bromsa till och köra ut i vägrenen och köra om mig. Mm. Så att jag är helt oskadd och min bil är helt oskadd. Men så fort jag har kommit ut i det här högra körfältet så smäller ju bilen som var framför mig och bilen mm. som var bakom mig. Och jag lyckades också, värt att nämna så att folk förstår att jag har gjort rätt för mig, eh, lyckades också sätta på varningsblinkers, liksom, alltså bromsa, trycka på varningsblinkers, svänga höger. Jag vet inte, alltså verkligen hur jag, hur, alltså jag förstår inte hur jag inte hamnade emellan de här två bilarna. Eller att, någon bil i höger körfält hade liksom ja. kört in i mig för att jag... Ja, helt jävla sjukt i alla fall. Men så det smäller precis, verkligen bakom mig och jag kör ut i vägrenen, har fortfarande varningsblinkers på och ställer mig där och vad what the fuck, vad mm. hände precis typ? Och den här bilen, är, eller vägen är fortfarande väldigt trafikerad så att det är inte så lätt för mig då att ta, gå, alltså gå över till den vänstra sidan för att kolla till dem så det jag börjar med är att gå ut för att det är en annan bil bakom som har kommit bakom som har stannat av mm. och då är det en ung kvinna som eh, jag går fram till eh, som frågar hur det är med mig och hur det har gått och är jag skadad och liksom så här och jag bara nej det är lugnt jag är bara skärrad och typ mm. och sen så får jag alltså verkligen står länge och försöker få kontakt med bilarna som kommer i trafiken för att så här kan jag få gå över för jag vill ändå kolla hur det har gått för de här mm. jag satt ju alltså det tog typ alltså ändå några minuter och bilen som var den som tvärbromsade såg jag liksom inga livstecken till överhuvudtaget. Mm. Um, och jag ringde till min pappa och han sa åt mig att uh, du ska inte gå fram för att du ska, jag vill inte att du mm. ska se det här för att de kanske inte, det kanske har blivit riktigt allvarligt mm. för dem liksom. Så jag bara, ah, det är sant, jag kanske inte ska rusa dit och se ja. det här. Uh, det är inte... Ja och i samma sekund som han säger det typ så ser jag att den bilen som krockade med den bilen, de som satte i är på väg fram dit. Mm. Men typ kollar in i den bilen och vänder så jag var så här, okej okay, shit det är, ju, det är ju riktigt allvarligt. Eller så här, varför mm. kommer de inte ut? Det är ju jättekonstigt. Men jag lyckas i alla fall ta mig över till andra sidan, eh, frågar dem hur de mår, om de har runt någonstans, liksom så här, försöker att bara, liksom, för att det var liksom en sån allvarlig smäll. Mm. Och den bilen är helt förstörd. Alltså det mm. rinner ut vätska och annat. Och Det är delar överallt som har skjutits ut på vägen. Och alltså Den ser helt mos ut. Mm. Jag visar bild för dig. Men det hade ändå gått relativt bra med dem då. I alla fall, mm. de hade lite ont. och sådär. Men jag stannar i alla fall kvar för att de säger att polisen är på väg. Och det gick faktiskt ganska snabbt innan polisen kom. Så att mm. Polisen ville då förhöra mig också och få min bild av det så att jag berättade Eh, om vad som hade hänt. Mm. Liksom, eh, från min synvinkel. Ja, jag vet inte riktigt hur det har gått med alla. Nej. Men det var inte så pass att ambulans behövde tillkallas i alla fall. Nej, de, de som inte gick ut ifrån den bilen då som blev påkörd, mm. de kom ju ut sen va? Eller? Ja, mannen kom ut sen. Man Men han ut. hade sin eh, fru med sig, antar jag att det var. Aa. Och hon satt kvar. Aa. Och jag vet inte varför. Nej. Om hon hade ont eller någonting men jag hörde inte. Det verkade som att det var lugnt för polisen frågade om ambulans behövde tillkallas och de sa att det inte behövdes. Ah. Um, men ja, ah, så polisen förhörde mig och, och tog mitt nummer ifall de behövde någon mer information och sen så, ja, tyckte väl bara att det var bra gjort av mig att agera som jag gjorde i den situationen. Mm. Och sen så stannade de av vägen så att det skulle liksom bli mer fritt för mig att lämna då. Mm. Så att helt sjukt. Helt sjukt. Ja, det är helt sjukt ja. Du kan ju berätta också hur, hur, hur långt flög krocken, alltså bilen? Ja, som alltså den påkört. bilen som, som tvärnitade, mm. den blir ju nästan, alltså inte helt eh, tror jag inte, men nästan att liksom hinna stanna till helt. Mm. Så att den här bilen bakom som i princip inte hinner bromsa kör ju in för att... Äh, jag vet inte, det gick jättefort, men jag tror inte att liksom, de hann inte reagera. Liksom. Och, och det är ju, jag reagerar ju på bilen framför mig. Så när jag svänger då har ju de bara typ hälften så mycket reaktionstid ja. innan det smäller. Så, för de låg ju så nära mig. Så att... Eh, det blev ju typ att han blev påkörd i riktigt hög hastighet så den ja. bilen, trots att jag liksom fortsatte köra och körde ut i högra väggrenen liksom mm. så stod, den bilen var ju så långt fram, alltså typ 40-50 meter fram mm. så den hade ju i princip skjutits iväg antar ja. jag så det var riktigt allvarligt faktiskt Jag undrar verkligen av vilken anledning han tvärnitade ja. För det var liksom inte alltså, så mycket bilar då, vi hade kommit ifrån det Um, och jag har inte sett någonting annat, det kan ju absolut vara någonting jag har missat men. Mm, det verkar inte, var inte vara någon bil framför liksom, som hade bromsat först. Nej utan... det var ju ingen annan bil kvar, alltså, det mm. var bara vi tre bilar som till slut ja. stod där. Um, så det är helt sjukt, jag förstår inte hur jag lyckades alltså, agera på det mm. sättet. Och det enda som jag typ kunde tänka på efteråt det är, nu har ju inte eh, kanske alla sett det avsnittet men vi släpper ju ett Halloween-avsnitt mm. på Void. Och där pratar vi om min eh, kusin som ja. gick bort i somras. Och det enda jag kunde tänka på var att han liksom var som en skyddsängel ja. där. Att han såg mm. till att det inte hände. Ja, precis. Um, så man blir bara så här, om man tror på sånt, men mm. bara typ berörd. Och bara, men det blir bara helt sjukt. Helt mm. sjukt. Hade jag blivit mosad emellan de två bilarna, vad, alltså vad hade hänt då? Ja, nej för fan det så läskigt. Och ja. hur bara fort någonting... Alltså man tar livet för givet, typ, och någonting sånt här bara kan hända på en sekund. Ja, verkligen. Det är ju så sjukt. Jag träffade också min, min kompis när jag då var hemma i Örebro mm. och hon sa det att det är så sjukt för att man tänker ju vad, så här, att ah, vad kul, äntligen kommer Evelyn hem. Mm. Och man reflekterar inte ens över att det kan hända någonting allvarligt på vägen Nej. som gör att jag dör, hamnar i ambulans, inte kan ta mig fram mm. av sådana anledningar. Liksom. Oh. Man tänker ju inte så, men livet är ju verkligen skört och det blev lite som så här, uh, wake up call, att så här, mm. man ska inte ta för givet att man kommer fram. För rätt vad det är så smäller det ju. Och det spelar ju ingen roll, alla som säger att ja oh, men jag hade aldrig krockat för att jag är så bra i trafiken. Mm. Det spelar det ingen roll för att som ja, inte... precis, andra i trafiken behöver ju inte vara lika bra. Eller kan, kan det hända något med någon som kör som gör att den Färnitar eller ja. någonting. Ja men exakt. Jag höll på att bli påkörd av en lastbil två gånger har det hänt mig. Oj. Ja och då har inte jag gjort någonting. Jag tror den ena gången så var det en lastbil jag skulle köra om när jag var på väg till dig en gång. Mm. Så, och den plötsligt började bara köra rakt in i mitt körfält. Alltså det var på millimeter, typ jag tutade ju och på millimeter innan jag blev krockad mellan väggen, Liksom inmosad Oj. mellan väggen och honom så och är han ute i sitt körfält igen och han blinkade inte eller någonting jag vet inte om han somnade eller liksom vad det var som skedde du kanske låg i döda vinkeln eller något? ja så kunde det ha varit men han borde blinka men ja, jag vet inte ja, jättekonstigt och sen var det en annan gång som det var en lastbil som hade typ stockar eller någonting på. så det var liksom han hade ett flak på där det var stockar och sånt och detta var, jag tror att detta kan ha varit när jag körde min mop bil till och med eller något sånt som han eh, kommer och också typ kör in framför mig väldigt, allting gick jätte, jätte fort och samma sak där, han är millimeter på att slå till mig med de här stockarna då och då hade det kommit, alltså Oj. jag hade blivit helt krossad liksom. Ja usch. Ja, jätteobehagligt. Ja fy. Eh, mm. Ja nej, det, alltså mycket kan ju verkligen hända så är det ju. Mm. Ja, min stora syster krockade ju för några år sedan, och, Eller inte krockade. Hennes eh, bil hon körde med sin kille. De var på väg mm. någonstans. och Jag tror att de körde på typ en landsväg. Så hade bara ratten fastnat och det gick inte så här röra ratten. Oj. Så att de bara körde liksom ut över eh, andra körfältet och började volta ut på ett fält. Mm. Va? Ja. Och eh, kameran. Deras kamera går igång när det här händer så att de har det här på film. Nej. När de voltar och ljudet och när de skriker och sånt där. Det är sjukt äckligt att höra. Och eh, hela fram var ju helt platt. Alltså, de förs vi förstår inte hur de överlevde det. För Nej. att bilen var helt tillplattad. Det fanns liksom inget tak Typ kvar. Alltså plats att för dem att... Ehm, Men herregud. De lyckades Gud krypa var ut. Men okej, okay, hur fan kan en ratt låsa sig? Ja, jag vet det är jättekonstigt. Jag vet inte vad det var för bil men det var någon ganska billig skitbil typ. Ja. Men, alltså det är det där också, tänk hur stor skillnad det är att krocka beroende på vilken bil du har. Mm. Exakt. Men typ så här, alltså jag antar att vissa bilar alltså, så här, lättare går sönder och så än andra. Ja så är det ju. Och... Så är det ju verkligen. Jag kommer ihåg att eh, mamma hade gärna velat att jag alltså typ ska köra med henne. Det var nog inte... Nu, inte med den bilen jag har haft nu. Typ. Men jag kommer ihåg att det var någon gång som jag vet att mamma hade bett mig låna sin bil, hennes bil då, mm. för att hon, den är säkrare och lite såna grejer. Typ. Ja. ja, det är eh, riktigt farligt och, eh, i trafiken och jag tänker också nu när eh, det börjar bli vinter och det kommer bli halt och det kommer bli snö och snökaos. Mm. Alltså, mycket kan hända, så att ja. man får verkligen vara försiktig. Var försiktig nu. Så att eh, i helgen så hade Johannes eh, sin match. Mm. Som, jag har inte pratat om det här men han har, det här har varit planerat i några månader då att han ska köra, jag tr tror, jag är rätt tack på att det var MMA. Mm. Som han då skulle ha en match då. Han har ju kört judo och sånt där hela sitt liv. Typ, mm. Men inte nu, har han inte tränat det alltså på många år tror jag. I alla fall då, så han hade den här matchen nu i lördags. Mm. När ni ser det här blir det väl kanske ett par veckor sen, jag vet inte. Och, jag har inte riktigt så här, tänkt på det, att det ska vara typ, så här, jobbigt att se eller så, men när jag, när jag sitter där, satt på andra raden väldigt nära här liksom, eh, buren liksom, de är i mm. och när de kommer uppgående, liksom han kom gåendes. Så, alltså jag bara kände mitt hjärta, min puls. Så här, jag bara nej, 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 nej. Alltså, Jag vill inte. Jag bara kände liksom hela mig. Jag, bara, oh. jag vill inte att han ska göra det här. Nej, jag bara, kände, det kändes så jobbigt. Och sen var det dessutom min, en av mina väldigt nära vänner, Josefin, mm. hennes kusin som han körde mot. Det är också oh, väldigt är också kul. Så, sjukt. så att hon satt ju också där och hade värsta pulsen. Liksom. Mm. Sen då så började de köra. Och jag kände liksom att jag är nära till, nära till gråt. Alltså jag tyckte det var så jobbigt att se. Men, eh, jag, jag, det. Kände, ja, men jag kände typ ändå rätt fort så här att när han var ju så duktig. eller var duktiga båda två men jag tyckte verkligen att... Eh, jag har ju aldrig sett honom slåss, eller göra något sånt. Så jag blev väldigt imponerad ändå. Liksom att eh, ja, Jag var säkert. jävlar, liksom, han är ju duktig. Men eh, sen gick det ändå rätt illa till att domaren då valde att avsluta matchen. Mm. Att han inte fick köra mer då för att han var så, han kunde inte stå upp. Typ. Ja, alltså fy fan vad hemskt att sitta på och se det här. Alltså. Ja, jag vet, jag började verkligen typ nästan gråta, jag bara höll igen tårarna för att jag mm. orkade inte liksom gråta, jag kände mig lite tent, typ. Men ja, I alla fall så, um, det gick ju bra till slut men han fick ju en hjärnskakning. Då. Mm. Ja, alltså, jag började... Det är väldigt modigt att ställa upp i något sånt här. Du skojar, det krävs ja. jävligt mycket panden för att <laughs> våga göra något sånt här. Jag fattar inte. Liksom. Jag hade aldrig någonsin... Nej. Alltså jag är så rädd för att om jag får en son i framtiden att han vill hålla på med någon typ av kampsport. Oh. Alltså, oh. Och tävla på det där sättet. Oh. Nej. Nej. Alltså, jag fattar inte varför man gör det. Och eh, när jag verkligen sagt till Janis, jag bara du får inte göra det här mer, jag vill inte. Mm. Men ska han göra någon rematch nu då? Vad tror du? Alltså han pratar ju om det. Mm, jag, jag såg det på Instagram. Jag blir jag, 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 nej det ska du inte nej. göra. Jag vill inte. Alltså jag kommer typ betala alltså, han för att inte illa, göra det. kan gå så illa ju. Jag vet. Alltså du kan ju få ett riktigt så här fullträffslag i huvudet och så tuppar du av väl? Ja men, ja, men exakt, tänk om du blir Få, eller får typ någon hjärnskada som gör att du blir... Mm, liksom inte... Du får en hjärnblödning, typ? Ja, ja exakt. Du kan ju, alltså. nej, nej, ––––Nej, nej, nej, han får mm. inte. Nej, alltså, jag förstår dina känslor helt och hållet. Mm. Jag sa det innan. Jag bara, alltså, vill du verkligen se det här? För ja. att det, det kommer nog vara jävligt jobbigt att kolla på. Liksom. Ja, det var det. Mm. Mm, det var riktigt jobbigt. Ja, men skönt att han är i behåll i alla fall. Ja, att han mår tack, bra och, och mm. att han har tagit matchen så bra som han har gjort. Mm. Väldigt stort tycker jag. Ja, precis. För att det blev ju då att Don vann, mm. han som han körde mot. Och eh, han tyckte han skötte det väldigt extremt bra. Men liksom att han ändå var positiv och eh, ja, att han inte... Liksom kunde gratulera honom och, ja, och så. Ja, exakt. Så att det var faktiskt också väldigt det, han växte i mina ögon där när jag såg, alltså, mm. där, när han tog det så bra. Ja, alltså, jag kan tänka mig att, så här, att slåss på det här sättet jag ju också lite till kulturen mm. Och visa sig stor och stark och inte ta stryk, Alltså såna mm. grejer. Så att, att som man kunna liksom, avsluta en match på det sättet, alltså mm. inte vinna men fortfarande vara så stor i personligheten, mm. Tycker jag alltså, det är jättebra. Jag jätte... ja, ja, sjukt bra, mm. faktiskt. Jag håller med. Jag kom att tänka på en grej. Mm. För att jag träffade ju en kille ett tag som inte var... Han kom inte från Sverige eller han bodde inte ens i Sverige, mm. och han var engelsktalande. Så av någon anledning så kom vi in på att jag hade haft njurbäckeninflammation vilket är, för de som inte vet, att en urinvägsinfektion... Att typ de bakterierna klättrar upp eller tar sig upp i ja. eh, Och Det är väldigt allvarligt. också. Mm. Eh, men Av någon anledning så kom vi in och pratade om det här. Och Hans reaktion var verkligen inte som jag hade förväntat mig. För att mm. Han säger typ så här... You should clean yourself, you know? <laughs> <laughs> och jag bara... Ja. Vad, vad syftar de på nu? Alltså han, mm. Jag vet inte hur jag ska beskriva det, men han fick mig att känna mig typ så här smutsig som att jag inte mm. tar hand om min intim ja. hygien. vilket jag alltid har varit så noggrann med. Mm. Alltså, verkligen ja. så pysslar om och tar hand och tvättar och mm. alltså så. Här. Och så blev jag tänka på det, att jag undrar om män, kanske både i Sverige men också kanske i andra länder, att, det, att man tänker så. Att urinvägsinfektion är för att man inte sköter sin hygien. Ja, men det känns som att många killar har väldigt dålig koll på tjejers underliv. Liksom. Allt det här med mm. svamp och bakteriell vaginos, sånt som de inte fattar att det är de själva som kan orsaka också. Ja. Att de tänker mm. att, eh, att det inte är för att man nej, inte alltså, har intim hygien. Liksom. Nej, men exakt, det verkar ju typ så att de tycker att man, är, att man kanske inte skött sin hygien då, att man är äcklig på något sätt. Så. Mm. Men det handlar inte om det. Det, alltså, det här påminner mig om när jag, jag har haft två pojkvänner Ja. som har undrat hur jag kan kissa när jag har tampong i. Ja, men det, det är också <laughs> det är så här. helt sjukt. Ja, det, men jag fattar. Alltså, man har ju ingen sån själv. Man kanske bara typ verkligen tänker att det, det finns ett hål och det är det. Liksom. Ja. Alltså, jag tror att det, på det. det här är nog väldigt vanligt, alltså att killar fattar det. Gud, ja. Men också, typ, så här, jag vet inte om jag får säga det, men den killen som sa till dig Jag tyckte att du hade mens hela tiden. – Ja! Alltså, – Du är typ mens en gång i månaden. Ja. Och du bara – Ja! ja. Ja. ja, precis. <laughs> jag tror att hon de hade det en gång om året, eller vad sa han? Ehm, jag kommer inte ihåg. Jag hade tyckte det var mycket i alla fall, som Upphovsrepittet tittade på, va? Att ja, ja, ja! Ja, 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 just det. Precis. Ja, det var lite kul. Sen vet inte jag, alltså, det här med infek infektion, om det har något att göra med intimhygien. Man vet Men, ju att man ska kissa efter att man har haft sex. Mm. Och Liksom så. Men jag vet nej, jag... alltså det kan ju hända vem som helst fortfarande även om du sköter. För jag har ju fått urinvägsinfektion massa gånger. Till exempel när jag har varit bakis och det är väldigt på grund av vätskebrist då. Mm. Så det behöver ju inte bara vara på grund av, eller det, hand, det är väl typ att bakterier, man får bakterier mm. där. Eller så är det väl för, på grund av vätskebrist också. Ja men jag tänker att alltså, även om man är noggrann med att tvätta sig så Exakt. kan det ju komma Va? bakterier från att någon är där och fingrar eller någon har ja, ja, ja. sex eller liksom, sådana grejer. Ja men precis, så mm. det behöver ju inte betyda att man har dålig hygien. Nej. Um, men jag har faktiskt tips som ja. du inte visste om eller Nej. som du inte har testat men som faktiskt funkar väldigt, väldigt bra för mig ja. när jag har fått urinvägsinfektion. Dock har det inte liksom blivit så allvarligt de senaste gångerna på grund av kanske att jag har gjort det här. Uh. Um, för Jag har haft lite problem med urinvägsinfektion då då. Men i alla fall så de senaste gångerna då jag har fått urinvägsinfektion när jag har börjat känna av att det börjar liksom kännas den här obehagliga, äckliga, jobbiga känslan. Man bara kan inte göra no fokusera på någonting annat. För att det, det, är ju, det, här, det är ju inte typ on det är ju något Jag kan inte beskriva känslan. Vet, det bara är typ känns konstigt. Mm. Så här, det svider, ja, det svider på och ger en jättekonstig känsla. Mm. Och obehaglig och jobbig. Då har jag bara gått och duschat. för Det kände jag får, det var någon gång jag bara typ kände att det enda jag vill göra är att sätta mig ner i duschen. Och Då har jag liksom gått med varmt vatten, satt mig ner i duschen i kanske 20 minuter. eller något sånt. Mm. Så märker jag liksom direkt att det börjar typ bedöra, alltså dämpa känslan. Mm. Och Sen sitter jag kvar ett tag liksom efter att det har försvunnit. och Sen går jag ut och så är det alltså typ helt borta. Det där är helt sjukt. Och det inte har kommit jag till liksom aldrig hört förut. Nej, men det har verkligen funkat för mig. Jag ska verkligen testa det om jag får urinvägsinfektion någon gång igen. Ja men gör det. Var det så länge sedan jag hade det nu. Ja. Men, men det också. känns som att man hade det oftare när man var ja. liten va? Ja men precis. Men inte det för att man typ så här badar kallt, kissar på sig och sånt. <laughs> eller? Jag vet inte för att jag kommer inte ihåg. Det var ett bra tips tycker jag. Ja. Så det, kan um... testa, men det kan ju vara så mm. att jag bara hade någon vätskebrist och att det inte var så illa. Men uh -huh. i alla fall värt att testa. Mm. Ni, om ni inte har gjort det. Ja, för det är jävligt jobbigt. när man har det. Alltså. Mm. Får... Och sen bara sen drick massa vatten och tranbärsjuice. Mm. Exakt. De tipsen är också bra. Mm. Mm. Nu har det ju hänt en sjuk grej igen, Eller som mm. jag återigen hörde på Tiktok från typ Aftonbladet. Expressen, tror jag det mm. um, Och Det är ju att typ 33 stycken kvinnor har fått sina livmödrar opererade i onödan på Akademiska eh, sjukhuset. Vad heter det? Akademiska... Eh, Jag vet inte. Något eh, sjukhus i alla fall i Uppsala. i Uppsala. Är inte det helt sjukt? eller? Det är, det är helt där. De har ju då fått typ så här cellförändringar som mm. kan vara ett förstadium till cancer. Mm. Men sen har det i efterhand visat sig att de här diagnoserna har varit felaktiga. Mm. Och det här har ju skett mellan 2023 och typ april tror jag det var, 2024. Ja, alltså det är på så kort tid också? Ja, alltså det är ju... 33 stycken på ett och samma sjukhus. Men hur kan, alltså när man ska göra en, så, en sån stor, stor operation. operation och som... Det gör ju att man inte kan få barn och det, sånt där. Ja. Att att man inte kollar det noggrannare. Ja. Jag fattar inte. Alltså... Nej, nej jag, jag, jag förstår inte heller. Och så här, de sa typ så här att det var i åldrarna typ 38 till 85. Så att förhoppningsvis nu mm. så är det ju här människor som antingen redan var i klimakteriet och inte kan få barn mm. eller personer som har fått sina barn och inte vill ha fler. Ja. Så att det inte är någon som typ har Jättegärna varit sen billiga. med att bli gravid. Det finns ju de som blir gravida när de är 40. Ja så är det ju. Så att det hoppas man ju verkligen att det inte... Och sen så jag läste lite kommentarer också och det är inte heller bara typ så här, eh, att ja, de kan inte få barn nu mm. utan det verkar också som att det har lite så här påverkan på kroppen och med hormonbalans eller vad folk ja, skrev, så att få livmodern liksom borttagen. Ja. Alltså det här är en sån sjuk grej. Mm. Och man tänker också så här, att den svenska vården är så bra. Och, så, alltså såna här misstag och på 33 stycken kvinnor på ett mm. och samma sjukhus, alltså jag, jag förstår inte hur det hur har det gått till. Nej jag fattar verkligen inte heller. Det är verkligen nej. helt det är sjukt, alltså det är typ så konstigt att det här har hänt i Sverige, det känns så bara långt bort att något sånt här skulle hända. Ja, här, alltså. verkligen. Jättekonstigt. Stackars alla de kvinnorna som är inblandade och hoppas mm. verkligen att de får en bra ersättning för det här. Ja. Skadestånd eller vad, nej. blir det skadestånd? Vad blir det? Ja men säkert, de får Lärde en ersättning. Ersättningar. Och vi hoppas att de mår bra, att det här inte har mm. påverkat dem på något... Alltså, jag förstår ju att det här är så fruktansvärt men att, som sagt, att män då kanske inte planerat, de vill ha mer barn eller ha barn. Mm. Och att det inte påverkar deras mående för mycket. Liksom. Ja verkligen, Ja, helt sjukt. Mm. Jag har gjort en ny tatuering! Ja! Hehehe. Så El kul! Ja, eller den har ju varit påbörjad. Vi påbörjade den i augusti. Mm. Så att vi gjorde konturerna då och eh, började skugga lite och gjorde någon text och sånt. Mm. Då på min höger arm, över ja. arm. För jag vill ju ha en hel sleeve på den sidan också. Jag mm. har ju min vänsterarm som är sleeve. Du börjar verkligen bli helt tatuerad här nu. Ja, jag älskar det. Ja. Alltså det jag, jag ja, så är ju... Ja, Jag visste inte att jag ville var helt tatuerad. Men eh, det sen har jag ju... Känt, tack så mycket. Jävligt bra. Och jag tycker det känns, så här, det känns typ såhär naket på de ställena där jag inte har tatueringar. Ja. Jag älskar tatueringar. Jag förstår det när man har så många. Mm. Att det blir nästan mer vanligt för dig att se tatueringar än att inte göra det nu ju. Ja, ja. precis. Och, ja. Nej, men så jag gjorde ju då en medusa tatuering mm. Och den, Det här är ju då en tjej då som har ormar som hår typ. Ja. Om, eller, om ni har sett henne. Kolla ni på Youtube kan jag lägga in en bild. Och eh, Den här blev så snygg och eh, mm. ja, Kevin gjorde ett så bra jobb. Alltså, han är han så är duktig. Så att ja, Jag är så nöjd. Mm. Han heter Kevin Alexander Tattoo. på Instagram om ni vill kolla in han. Han har ju då ja. gjort väldigt många av mina, hela min rygg till exempel. Och, ja, jag kan också verkligen rekommendera honom. Ja, alltså så duktig. Men nu då har jag ju fått hur mycket meddelanden som helst. Mm. Många jättefina som bara typ säger, beklagar eh, och undrar vad som har hänt eller bara så här hoppas du mår bra och eh, så. Mm. För att den här tatueringen då symboliserar att man har varit med om typ våldtäkt eller något övergrepp typ. Mm. Det visste eh, inte jag. Det visste jag då för att jag eh, fick upp det här på tiktok typ då. Eh, så Det var så jag fick reda på att den här betyder det. Men jag har redan sparat ner såna här bilder då på Medusa för att jag tycker att den är snygg. Så sen har jag haft koll på det här nu i kanske ett par år, eller något att den betyder det. Och Det gjorde ju ännu mer att jag ville göra den, ja. För att på grund av vad jag har varit med om mm. som vi pratar om i våra Void-avsnitt. Nu blir det ja. lite reklam här för Void. Men där har vi ju två delar, där vi pratar om mitt psycho extra. Mm. som eh, var helt sjuk i huvudet. Ja minst sagt. Mm. Så att ni kan gå in och lyssna där. Kan du relatera 50, ge er nya användare 50% rabatt första månaden. Mm. Vi kan även länka här eh, de två vågavsnitten. Ja det kan vi göra. Mm. Och om det jag har glömt lägga in de länkarna så kommentera inte mm. <laughs> de saknas så ska jag lägga in dem. För ja. ibland är mitt minne är lite dåligt. ibland. <laughs> eh, så, men... Eh, Ja, så där pratar vi om det, om det är någon som är då intresserad av vad som har hänt. Mm, ja. För att ja, där pratar vi om det i stor detalj liksom ändå. Ja, det gör vi. Så, för att det är många som, som sagt, har skrivit till mig nu och frågat vad det som har hänt efter de mm. såg den här tatueringen. Mm. Vad fint att folk reagerar ja. och de skriver. Ja, verkligen. Jag känner mig ju alltså, färdigtatuerad. Mm. Alltså, min arm är ju inte klar, den börjar ju för långt ner. för att... Jag har den inte klart. Men den, den ser liksom mm. inte oklar ut. Den Tack. Ser fortfarande. Jag tror att den tatuerare hade sagt det. Jag har för mig att den tatuerare har sagt att den ser lite och halvt oklar ut. Mm -hmm. eh, men det är bara att den slutar lite för långt ner då. Men om jag eh, skulle tatuera mig så skulle jag vilja tatuera in tecknet för eh, anorexi. Mm -hmm. Det är någonting som jag har velat göra i många, många år. Hur ser det ut? Men jag har inte eh, gjort det. Eh, jag kan visa. Mm. Om ni kollar på Youtube kan vi lägga in en bild. Ja, det är ju egentligen då för ätstörningar kanske mm. jag ska säga men för mig, mm. eh, anorexi då främst i alla fall. Mm -hmm. Den där, Har du inte sett den Är början? det de sträcken? Eller är det hela rullgardinen? Ja precis, nej det är nej. de sträcken. Mm. Ja precis men det roliga är att jag har sett andra tecken också men det är väl det här främst som jag mm. har okay. tänkt på. Ah. Ja. Så att, okay, Ska jag tatuera mig så är det det. Mm. Jag vet inte vart det är. Skulle vara. Mm. Det är typ såhär att det hade varit fint att ha på vaden, alltså stort till exempel på vaden. Mm. Ja. Um. Men det där är också en sån där grej att jag typ inte vill påminna mig själv. I Nacken då? Ja där ser jag den inte. Nej, precis. Fast det är också att hej här kommer jag och symbolisera mig med det. Men då är det lite gömt, förstår du? Ja, men om jag har varit uppsatt och folk vet vad det betyder. Alltså, jag ja. vet inte. Alltså, och det är så sjukt, för att så här, man ska inte, alltså det är inte det att jag skäms. Eller liksom Nej, det är bara någon. en del av Sjukdomen ditt... är ju liksom, det. Sjukdomen hör ju typ till, den här skammen. Ja. Och Den har jag ganska svårt för att tvätta bort. Mm. Så. Ja, alltså, det är inte så att min tatuering, Det betyder typ att man vill visa upp den. Jag menar inte att man vill visa upp den, men att folk som ser den reagerar på det. Ja. Men, det, men nu, det beror ju på. Att, liksom, men exakt att folk ska typ tro att tänka att man, det är synd om en eller något. Eller vad menar du? Ja, ja. Jag är lite, lite trött på att folk tycker synd om mig och oroar sig för mig. Ja, konstant. jag vet. Ja, men det där är Exakt. Men det, ja. det är, jag tycker bara att typ, det är en finaste. Jag har inte så många tatueringar som har betydelse. Um, och det är bara så här, typ, kul att ha någon... Eller kul och kul, men alltså att det känns lite mer nice att ha en tatuering som faktiskt betyder ja, något. Ja, alltså den där, nej, alltså på dig den där, mm. jag tycker att den är både skitsnygg men mm. också så fin. Mm. Så fin för allt som du har gått igenom mm. och så. Jag tycker att det är helt rätt val. Mm. Verkligen. Eh, det var inte så jag menade. Nej, <laughs> nej, nej. Så, utan jag ja, nej. bara att tänka högt mm. för, med vad jag har tänkt kring den här tatueringen då på ja. mig. Men eh, ja, fint att folk bryr sig och ja, skriver verkligen. till dig. och Du ska vara jättestolt över den där. Tack. Och för allt du har gått igenom. Tack. Du är här idag. Mm. Mm. Tack. Okej, då har vi kommit fram till veckans problem. Yeah. Och Det här är ju ett problem som faktiskt skär i hjärtat. Som mm. inte alls är roligt att, att läsa. <clears throat> Nej. Då är det en person som skriver: Hej, jag har ett problem. Jag är väldigt ensam och har väldigt få vänner. Mina nära vänner går inte på samma skola som mig, och tjejerna i min klass fryser ut mig och har gjort det sen årskurs tre. En av tjejerna vill vara med mig ibland, men känner mig fortfarande väldigt ensam, har liksom inte ens gjort någonting mot dem, känns som allt jag säger och gör blir fel. Har fått väldigt dåligt självförtroende av dem, isap behov av tips. Mm. När jag hörde det här. Då. Så kände jag bara direkt, jag bara, alltså det här är precis typ vad som hände med mig i mm. sjuan. När det var tjejer som precis ut mig. De hade under sommaren, när vi skulle alla kom från olika skolor, mm. så sattes man ihop, man kom med två stycken från sin gamla klass. Då, och så sattes mm. man ihop då i en ny, men vissa kom ju ensamma och sånt också. Mm. Och jag kom ensam, för att de andra till några andra klasser och sånt. Och då under sommarlovet, då, innan vi ska börja i den här klassen, så har en, en av tjejerna skapat en gruppchatt där de då säger, där hon säger att ingen ska vara med Josefin. Va? Och sen har de umgåtts då hela sommaren. Och sånt Så att jag blir så förvånad att alla, det var ju typ Känner alla tjejer. varandra? Ja. Så att eh, Mm. Men jag hade också, det var typ någon tjej som var med mig lite liksom typ ibland som också var utfryst liksom. Visste du vem den här tjejen var sen innan, hon som, som startade den här gruppchatten? Jep. Eh, jag kan inte riktigt kanske säga. Hänger <laughs> Nej, Nej, det är hon Jättekonstigt jätte alltså, varför hon gjorde det, för att vi, hon hade varit väldigt väldigt fin mot mig tidigare. Vi kände varandra då. Lite kan man säga. Men Gud, har du förlåtit henne för det här? Ja, eller ja, ja, det, det? Jag. ja det har jag. jag har, vi har inte pratat om det. Nej. Ehm, men eh, jag har ju det. Alltså, jag, i mitt hjärta har jag gjort det. För att mm. Det berodde väl bara på att hon var osäker och hon var rädd att det var hon som skulle bli utfryst. Liksom att, mm. att kanske jag skulle få kompisar men inte hon eller nåt. Mm. Då gjorde hon det så innan. Tog hand om problemet på det sättet. så att hon inte ja. skulle behöva oroa sig sen. Absolut. Fy vad illa. Jag minns ju att du, vi har ju pratat om hur mm. du har haft det i skolan och så men det här hade jag förträngt eller så hade du inte berättat det om den jag här just. Ja, nej, jag kanske inte berättade så mycket. Ja. Men Gud, det var bara... Usch, vad ledsen jag blir. Ja, det var en gång typ, i, här, i matsalen så brukar jag ändå kunna sitta med dem ibland liksom, för annars fick jag sitta ensam så jag gick inte då dit ens. Mm. Um, och då kommer jag ihåg liksom, en gång till exempel, så sparkade de undan stolen för mig. Du vet när jag ska sätta mig. Nej, det var så här, fy fan vad lågt. Mm, så att det var lite så här. Ja, De var inte så snälla överhuvudtaget. Det jag skulle säga till, nu till hon här som har ett liknande problem mm. är ju verkligen att du behöver inte dem. Alltså, jag förstår ju att man gärna vill vara kompis med dem i sin klass. sånt. Mm. och att Jag kommer ihåg att jag hade ju då en tjej ändå som jag kunde vara med lite. Men jag blev ju så alltså, typ ledsen och arg över att de här andra tjejerna pressa ute mig mm. så att jag nästan hellre vara själv ibland och gå runt och må dåligt. Fast jag hade ändå den här tjejen som jag kunde vara med mm. ibland men vi kanske inte klickade liksom så bra. Men mm. jag önskar typ ändå att jag hade tagit vara på henne mycket mer. Att faktiskt kanske söka mig ändå till henne. Ändå Än att uh. vara så fokuserad på att de andra stänger ute mig. Så att det hade jag väl för nu Hon säger ju här att hon, det är någon tjej hon kan vara med ibland. Uh. Och att då Försök kolla liksom om ni kan få bättre kontakt och ni kanske kan bli jättebra kompisar. Mm. Um, eller i alla fall att du har henne att vara med då i skolan och sen försöka att skaffa andra kompisar på fritiden. Mm. Um, Börja kanske i någon aktivitet där du kan lära känna folk. Mm. Eller Att du ändå försöker att släppa fokus på de här uh, idioterna. För de har ingenting att ha ändå. Nej. Um, nej, gud, nej. Vad bra tips. Mm. Vad hemskt. Det är så frustrerande och man blir så arg att höra att mm. ungdomar beter sig så här mot varandra. Ja. Det är ju helt sjukt. Mm. Och att det är liksom att inte typ lärare och föräldrar och sånt reagerar. Mm. Jag kan tänka mig att det är en svår situation också att våga prata med typ lärare oh. och är... föräldrar och att det ska bli ett projekt över det hela. Mm. Att så här, ni måste vara med henne. Det är ju ah. kanske inte så kul, förstår du vad jag menar? Du det här hände i mig då, för att jag blev ju ändå att prata med någon lärare eller om jag pratade med mamma som sen pratade med någon lärare och sånt. Här, mm. Så att eh, de här lärarna då satte ihop då en grupp där då vi då alla tjejer i klassen på fredagar efter vi har slutat skulle ha varit med typ så några kuratorer eller vad det var. Mm. Eh, så hade vi då, alltså, där vi skulle lära oss att Alltså lite prata om att men lära känna varandra bättre tror jag. Mm. Så att vi alla tjejer då skulle umgås en timme efter att skolan har slutat. Mm. Och det här fick jag ju skit för. För att alla de här tjejerna då var ju skitarga på att det var mitt fel att det här hände. Ja. Men jag ville ju inte göra det här. Nej. Jag ville absolut inte göra det här. Då. Men då var det lärarna som bara “nej men nu ska ni göra det här”. Då. Men jag sa jag vill inte, fattar ni inte att jag får skit mm. för att det här händer?” Ja det är det jag menar, att det kan ju landa åt fel håll. Liksom. Ja, så, så det, det var inte ju... Mm, så det blir inte bra. Alltså, um. Skolan måste ju ha bättre strategier för att lösa sånt här. Mm, att alltså, Man får byta klass. Eller något. Ja, verkligen. För Hon hade ju kompisar i en annan klass. Ja, alltså byt. Ja, Då borde du få byta, tycker jag. Ja, verkligen. Och verkligen som Josefin sa, att skit i de här idioterna. Mm, precis. Du, du kommer ta dig så mycket längre än dem. Du är en så mycket ja. bättre människa än dem. Mm -hmm. Se till att hålla bra människor nära dig. Såna här vill man inte ha nära sig. Nej. Nej, exakt. Så släpp fokus från dem och bara tänk så här, Oj, shit vilka mm. idioter, de vill jag ju ändå inte ha att göra med. Mm. Och så ser du till att liksom försöka må bra medan du mm. kör ditt eget race lite grann. Kanske, ja, verkligen. Och verkligen bygg ditt sociala nätverk utanför mm. skolan. Mm. Kan de kolla på dig sen när har en sjuka för att mm. du, du ja. mår bra ändå? De kan inte exakt. trycka ner dig. Liksom. Nej, för att de här mår uppenbarligen dåligt när de gör så här. Mm. De kan inte må bra. Nej. Nej det är så. de det är fel på. Det är absolut inte dig. Nej. Exakt. Åh, starkt mm. att eh, överhuvudtaget att du går igenom det här och skriver mm. till oss och berättar. Och, ja, jätte, mm. Jättetråkigt. Ja, och tänk också att skolan är en så kort tid av ditt liv. Mm. Jag förstår att man det, är ändå så väldigt, det känns som att det är livet, typ. Mm. Men det är en så kort tid av ditt liv. och och bara ta dig igenom det här och sen kommer det här, du kommer snart vara förbi det här och ha mm. ditt egna liv och glömma bort de här. Typ. Mm. Så att ja, Det kommer bli bättre. Ja, fortsätt vara stark. Mm. Och Allt ja, löser sig alltid. Ja, och ta hand om dig och verkligen se till att inte bara fast, alltså, vara fast i tankarna kring det här utan bara släpp dem. Mm. Jag tycker det var jättebra sagt av dig. Alltihopa. Tack. Mm. Jättebra. Ja, Tack för bra. Jättefint. Jag hoppas att, eh, att det var bra. <laughs> ja, så. ja. Men verkligen. Ja, nej, Ni berör oss vecka efter ja. vecka med era problem. Mm. Man önskar att man bara kunde gå in och lösa allting. Ja, verkligen. Alltså. Men eh, ni får gärna fortsätta skicka in problem. Mm. Då så ska Vi fortsätta. Att vi har ändå hållit det nu, att vi har tagit ett problem mm. i slutet av varje avsnitt ett ja. tag nu. Och, ja, jag tycker det är mysigt. Ja, det tycker jag också. Och inkludera, mm. er, inkludera er lite grann. Ja, men precis. Mm. ni är våra vänner. Ja, mm. det är ni verkligen. Ja, och jättetrevligt att ha haft med er här ännu en vecka. Mm. Och vi hörs igen nästa vecka. Ja, det gör vi. Nu avrundar mm. vi det här. Mm. Mm. så tack så mycket för oss. Tack så mycket. Ta hand om er. Puss mm -mm. och kram. Puss